Hejsan, jag heter Carl-Johan. Och jag heter Fredrik. Och det var vi som startade Brandos. Brandos är som ni vet ett företag som säljer skor på nätet. Och vi har ett supersortiment som är mycket större än vad vi hittar någon annanstans. Med ja, allt från jaktkängor till brudskor och allt däremellan. Det är sneakers, tofflor, gummistövlar, senaste mode. You name it, vi har det inom skor. Och den här mångfalden som du beskriver av produkter, varumärken och någonstans även kunder och anställda är någonting som har varit väldigt viktigt för oss ända sedan vi startade Brandos. Mångfald är någonting som vi tycker berikar livet och det här syns till exempel genom att vi idag har 15 olika nationaliteter representerade i personalen. Bienvenue à Brandos. Välkommen till Brandos. Välkommen med Brandos. Välkommen till Brandos. Välkommen med Brandos. Välkommen till Brandos. Bienvenue à Brandos. Välkommen med Brandos. Det är så av en anledning. Vi har medvetet drivit för att vi vill ha det så. Och rent allmänt har det varit så när vi byggt Brandos att vi har gjort det på det sätt som vi vill att ett företag ska byggas. Vi vill ha schyssta villkor, både för egen del och för våra anställda. Och om man ser till framtiden så handlar det ju egentligen om att vi vill göra mer av samma sak. Vi ska ha ett ännu större sortiment, vi ska ha en ännu roligare arbetsplats för våra anställda och den ska vara ännu schysstare och bättre på alla sätt. Precis, men nu är det dags för oss att sluta prata och det är dags för dig att börja klicka runt på sajten. Det finns jättemycket att titta på där ute, så har du inte kommit igång än så är det bara att skynda sig. Lycka till!